Jaha, har vi några rasister i publiken? Inga. Jag brukar alltid fråga, det är 17,5% nu, men ingen, de går aldrig på stand-up, så jag vet inte vad de gör. Nej, men jag har tänkt på det, det var så jävla tråkigt att vara rasist. Tycker ni inte? Jo. Fy fan vad tråkigt, jag tycker livet blir så mycket roligare med folk från olika länder, så jag skulle inte stå ut om alla var så här, som i Hornstull, alla så här hipster, liksom toppluva och skägg. I mitt hus så har jag en fantastisk kvinna som jag älskar, hon är inte alls som de andra. Svetlana från Russia, hon bara yes. Hon är helt underbar, hon så här skriker i trappuppgången, hon ska ge råd utan att man ber om det. Hon så här spelar musik med öppen dörr, hon är helt ljuvlig. Hon är också på riktigt intresserad av andra människor. För du vet, om jag kommer i trappuppgången och så träffar jag en sån här toppluva, då är de så artiga, de bara hej, hur läget? Så här. Man bara, jo, oh, det är sådär, jag känner mig lite deppig på sista tiden. Så här, då är de redan på våning 5, alltså de skiter ju fullständigt i hur jag mår, eller hur? Men Svetlana, om hon frågar hur jag mår, då lyssnar hon på svaret. Och det är ju härligt, eller hur? Problemet är ju bara att då måste jag lyssna på henne också. Så ja, för det är alltid så mycket problem med henne, du vet. Hon är helt, hon kommer alltid, hon skriker så här, hon bara, Elena, hur är läget? Så här, och kanske man lite bråttom, man bara, ja men det är bra själv. Och hon bara, åh tack! Tack, du frågar! Kom Elena, jag ska berätta, kom, kom! Så bara drar hon in i lägenheten, så vaknar man upp där en timme senare full och bara, vad fan var det som hände liksom? Shit, barnen är på förskolan och så här. Och det är alltid så mycket problem. Hon bara, du vet Elena, i morse jag vaknade, jag hade ont här i ljumsken. Här nere va, titta, titta Elena, jag ska visa. Hon ska dra ner. Och man bara, nej, man sitter där och bara, mår illa liksom. Så här. Och så efter ett tag man bara, men okej, hur är det nu då Svetlana? Hon bara, nu det är bra. Eller så här, när jag spydde på morgonen när jag var gravid, jag spydde varenda morgon, då ropade hon i brevinkastet. Hon bara, Elena, psst, Elena, ta vodka. Jo, du blir lugn, ditt barn blir lugn, din man blir snygg.